God morgon internet! En sak idag nummer 475, vad är det? Det är den 5 februari 2024 och det betyder att igår var det den 4 februari. Det betyder att Meta, eller rättare sagt Facebook, fyllde 20 år igår. Så grattis på födelsedagen Meta, stronger than ever. Nästan hälften av jordens befolkning inne hos någon av dina tjänster i stort sett varje dag. Börskursen går som en raket. Och Jag vet inte hur många gånger du har överbevisat alla där-grävarna om att du är ett fenomen, men så är det. Grattis på födelsedagen! Jag tycker om dig i alla fall. Men det är inte det det ska handla om idag, utan det ska handla om det som nästan är med uppsatsen till Facebook. Det ska handla om Open Source-tjänsten, eller Open Source-plattformen Hugging Face. Den startades 2016 av några fransmän framförallt, post i New York. Och och har varit lite grann av big techs gunstling under åren som har gått och investerares gunstling. Man fick 40 miljoner dollar vid något tillfälle och jag tror, ska vi se, den senaste investeringsrundan här så drog man in 235 miljoner dollar och det var Salesforce, Google, Amazon, Nvidia, Intel, IBM, Qualcomm, i stort sett alla var med och investerade. Och det gör man för att Hugging Face är en, en, en plattform som drivs av ett väldigt stort patos. Man är, man är som sagt open source. -ig. I stort sett alla open-source AI-modeller som finns i världen hostas där det man kallar för sitt Transformer Library. Man har också byggt upp en, en tjänstedel där normis, som jag, eller Normis i alla fall, kan eh, testköra de här modellerna i enkla gränssnitt och sådär innan man bestämmer sig för att plocka in riktiga utvecklare och göra riktiga saker. Eh, man har, eh, det finns jättemycket på den här plattformen och, och man, man har ett väldigt stort engagemang runt demokratiseringen av AI och, och driver det här. Så att man kan säga att det här är ännu ett sånt här härligt mellansteg som vi kanske inte riktigt hade tidigare. där Det var ett jättestort glapp mellan de som kunde och de som inte kunde. Här, här närmar man sig, så om du bara kan programmera lite grann så är det här ett tillgängligt sätt för dig att få tillgång till fantastiska modeller och playgrounds och att kunna utveckla och bygga. Och det betyder också att det finns ett gigantiskt community runt det här. Och I april förra året så släppte man någonting som man kallade för eh, Hugging Chat som i princip är en chatgpt gpt men där du då kan välja att istället för att använda OpenAI's proprietära modeller i botten så använder du någon av alla de här open source-modellerna. Eh, den, är, den är gratis, vem som helst kan skapa sig ett konto på HuggingFace och testa den här modellen. Eh, och Den var en stor succé, den utvecklades då bland annat tillsammans med 13 000 volontärer som bidrog med med data till den här modellen när man, kan, eller när, man, när man tränade upp Hugging Chat och så vidare. Och även om det är open source det bygger på så har man ändå satt lite guardrails på plats. Så du, du kan i regel inte be någon av de här Hugging Face-interfacen och definitivt inte Hugging Chat om hur du ska göra för att råna en bank och sådär. Så, där. så att det är en del lite mellanläge. Det som är spännande nu och det som hände i helgen det är att nu har man lanserat det man kallar för Hugging Chat Assistance som i princip är samma sak som OpenAI låter dig göra med gpt Alltså att du kan, du kan bygga de här själv. Du kan ge dem en systemprompt med sig in, du kan anpassa dem, du kan ge dem ett namn och en bild och du kan enkelt låta andra använda dem. Um, så so Hugging Chat Assistance är samma sak som gpt eller samma sak som det du kan bygga med Microsoft 365. Eller Microsoft eh, Copilot Studio. Och så Att du liksom kan anpassa en GPT till att göra precis det du vill. Eh, det finns brister eh, i GPT-erna här. Det, där är till exempel ingen, ingen lösning för att ladda upp dokument och bygga en egen liten så här rag, alltså att göra dem anpassade med hjälp av dokument. Eh, det, och, och ett par begränsningar till. Men å andra sidan så är de gratis. Så att om du bygger en Hugging chat Assistant så får du en länk som du sedan kan dela med vem som helst och så kan de använda det här systemet också. Eller använda den här lösningen som du inom citationstecken har byggt. Och Det är helt klart att, att rag, alltså uppladdning av dokument som kan finetena modellen lite grann, även om det inte är finetingen, jag vet men som kan anpassa modellen. Tillgång till webbaccess, möjlighet att skapa bilder och allting sånt där. Det kommer att komma i Hugging Chat också. I Hugging Chat Assistance också. Så det är liksom bara att hänga på nu, som vanligt. innan och och se vad du kan göra med det här. Det här var En sak idag nummer 475. Vi ses imorgon igen.